Det är onsdagen den 10 november 2021 och klockan har nu passerat 10.00. Och då är det äntligen dags för mig att säga god morgon och välkommen till Trafikverkets digitala event Vårt värdefulla vägnät. I ungefär 2 timmar framöver så kommer vi prata om vägnätets tillstånd i södra Sverige med lite extra fokus på Småland och förutsättningarna för den viktiga skogsnäringen här i det här området av i den här delen av landet. Mitt namn är Jonas Bäck och jag ska vara moderator för sändningen. Tack Jonas. Jag heter Lennart Andersson och jag är regionaldirektör för Trafikverket Region Syd. Och det omfattar Smålandslänen, Blekinge och Skåne. Känns jättekul att kunna vara med och hälsa välkommen till det här eventet. Både för dig som lyssnar här och nu och du som väljer att ta del av det här i efterhand. Och alltså det är jätteviktigt att vi har den här dialogen med er. Trafikverket har inget egenvärde utan vi finns till för att skapa samhällsnytta. Vi finns till för er. Utan er så har vi ingen uppgift att fylla. Så därför så är det jätteviktigt att vi förstår behoven, att vi har den löpande dialogen och att vi försöker omsätta behov och brister som kommuniceras från branschen till de åtgärder som vi sen måste prioritera. Ja, och programmet idag det kommer vi ha i 3 block. Det vi börjar med strax har vi kallat vägnätets tillstånd. Och sen efter det så blir det en kort paus och sen kommer del 2 som vi har döpt till transportnäringens behov. Och efter ytterligare en kort paus så blir det den 3:e avslutande delen där vi blickar framåt lite. Vi kommer också prata om hållbarhet och där har vi satt rubriken Framtiden är redan här. Och mot slutet av vår sändning idag så kommer vi också ha en frågestund där ni kan ställa frågor till Trafikverket. Och då skickar ni dem på mail till den här adressen som kommer upp i bild nu tror jag. Den heter kommunikationssyd@trafikverket.se. kommunikationssyd@trafikverket.se. Jag ska också säga att den här sändningen spelas in och kommer att gå och titta på i efterhand. Den kommer också att textas. Så om man behöver smita tidigare än 12 eller om man vill tipsa andra om sändningen så går det bra att se den vid andra tillfälle också. Det kommer att bli en bestseller framöver Jonas, det är vi helt övertygade om. Nej, men passa på att skicka in lite frågor. Det blir ett bra tillfälle och så har vi möjlighet att få lite dynamik i den också. Då är ni deltagande genom er frågeställning. Ja, men jag har sett fram emot det här eventet Jonas. Kanske inte som julafton va? Men ändå någonstans så har vi ju planerat för det här ett tag och nu äntligen är vi här. Det känns jätteroligt och tittar ni på programmets innehåll så är vi väldigt glada. Vi tycker vi har fångat en väldigt spänst i branschens företrädare. Vi har representanter från skogsindustrin, skogsnäringen. Vi har representanter från åkerinäringen, transportköparna. Vi kommer få det regionalpolitiska inspelet också kring arbetet. Vi har med representant för handelskammaren och vi har med representanter från hamnarna i Småland. Så vi tror att det här upplägget kommer bli intressant och med många spännande inspel. Och då kanske man undrar, men vad är det vi ska prata om egentligen? Vad menar vi med vårt värdefulla vägnät? Jag ska visa 2 bilder här lite snabbt. Den här bilden känner ni nog igen. Det är den vi använde när vi marknadsförde det här eventet. Det är rätt så nära här. Det är väg 120 utanför Älmhult. Sådana här bilder visar vi gärna på Trafikverket. Svart och slät asfalt, skyddande räcke, rensade diken, inga träd nära vägen, breda, hela, stabila kanter. Jättefin väg. Den här visar vi inte lika ofta, men det är också en av våra vägar. Den är helt okej, tycker jag. Men den är ju smalare, den är lite kurvig. Den har säkert sprickor och potthål. Man kan faktiskt se en mast till vänster i bild. Och träden är rätt så nära så. Vad tycker du Lennart? Vilken bild är mest sann? Ja, men båda är ju sanna. Det här är ju ingen Photoshop-aktivitet utan det här speglar den spännvidden av småländska vägar som vi har att jobba med och förhålla oss till. Hur vi kan
gradvis förbättra och stärka vägarna och hur vi hela tiden kommer att tvingas prioritera mellan olika insatser som vi gör. Ja, och någon annan kanske undrar, men var är vi? Och vi är utanför Trafikverkskontoret för en gångs skull. Vi har gett oss ut i verkligheten. Vi är i Reppe utanför Växjö på Alvex lager och logistik. Och som ni ser här så susade det förbi en truck bakom oss alldeles nyss. Och det är precis så det ska vara på ett lager. Jag tog mig en titt här innan vi började och lärde mig två fina ord. Brunchmanschett och terrassfot finns där nere i den gången till exempel. Så det är någon slags bygglager vi har bakom oss. Vi får hoppas att truckarna håller sig utanför avspärrningen här också. Eller vad säger du, Lennart? Ja, men det får vi väl tro, va? Jag tänker vi har rätt många arbetsplatser själva också. Vi brukar hantera dem på ett klokt sätt, så det ska nog bli här också. Men du, dags att komma igång, va? Ja, det är det. Annars hinner vi inte med. Vi ska strax höra vår generaldirektör säga några ord om vägens betydelse. Först ska vi kolla, vi ska ju använda mentimeterfunktionen här idag. Så vi ska kolla hur det fungerar. Vi är jätteglada om ni vill använda det. Då går ni in på mentimeter.com. Det går bra på både telefon och en dator. Menti.com är adressen, ja. Och då skriver ni in koden 15176733. 15176733. Och då undrar vi, vilka är med oss idag och lyssnar? Du kan skriva ditt namn, du kan skriva din arbetsgivare eller du kan skriva något annat. Vem du representerar helt enkelt. Så är vi nyfikna på att se vem det är som är med oss. www.menti.com och så 15176733. Så ska vi se om det är någon som vill skriva att ni är med oss här idag i Reppe. Trafikverkare anmäler sig här och Maria Åkerö från Vimmerby. Välkommen Maria. Trafikverket skriver någon annan. Tingsryds kommun är bäst. Yes, Tingsryd är bäst tydligen. Älmhults kommun är med oss. Gislaved, Kristoffer, Martin, en lastbilschaufför. Amen, trucker. Det är också en del i en viktig målgrupp för det här eventet. Det ramlar in här. Det är sånt här ordmoln som rör sig hela tiden. Ja, ni ser det också i sändningen. Det är rätt många från Trafikverket och det är bra för vi har ju jättemånga externa gäster här i vårt program som kommer att ge oss en massa värdefulla inspel till vårt arbete med vägarna. Underbart. Roligt att så många är med och roligt att ni vill skriva på Menti. Jättebra. Nu ska vi faktiskt bildligt talat vända oss till Borlänge för där finns Trafikverkets generaldirektör Lena Eriksson. Och vi bad henne spela in en kort film inför vårt event där hon berättar hur hon ser på vägens betydelse och vad hon ville skicka med oss in i programmet. Så nu säger vi välkommen till Lena här. Så vi hoppas att vi kan få med ett fungerande transportsystem, ja då kan vi korta avståndet för människor och för företag mellan stad och land, för alla och i hela landet. Att vi har fungerande logistik och produktionskedjor, ja det är oerhört viktigt för att godset ska komma fram och för att företagen ska kunna skapa värde. En vanlig dag då transporteras 1,3 miljoner ton gods på våra vägar. Och för många är då landsvägen det enda alternativet. Därför är det avgörande för tillgängligheten att vi har ett väl fungerande vägsystem. På Trafikverket har vi ansvar för att transportsystemet är hållbart inte bara idag utan även i framtiden. Och att alla delar hänger ihop är viktigt. Vägar, järnvägar, hamnar, flygplatser, alla viktiga delar för att vi ska kunna ha en fungerande godstrafik med omlastningspunkter till exempel, eller för persontrafik med bytespunkter.
Ja, vi har därför ett trafikslagsövergripande perspektiv i vår planering. Så att det här ska genomsyra alla delar och att vi hela tiden arbetar för att få hela transportsystemet att hänga ihop på ett bra sätt. I Sverige har vi närmare 10 000 mil statlig väg. Omsätter man det i varv runt jorden, ja, då kommer du 2,5 varv. Så det är ett stort ansvar som ligger på oss. Över 60% av de här vägarna, ja, de var byggda innan 1970. För en helt annan trafiklängd och för avsevärt mycket lättare fordon än de som trafikerar idag. Och sedan dess har det hänt mycket. Vi har väldigt mycket mer trafik. Och vi har allt tyngre fordon som rullar på våra vägar. Och det här innebär att en stor del av vårt nät är idag uttjänt. Det är vägtrummor som börjar bli gamla, det är vägkroppar som börjar bli slitna. Cirka 400 mil har vi identifierat har idag ett dåligt skick. Vi får nya medel för underhåll och varje krona räknas och är väldigt värdefull. Trots det kommer vi inte kunna hålla jämn takt med nedbrytningen av vägnätet. Vi kommer göra vårt bästa för att använda de medlen så effektivt och på så hållbart sätt som möjligt för att säkra att alla har en godtagbar standard så att vi kan komma fram överallt i hela landet. Ja, och så här lite på distans så säger vi tack till dig Lena som var med oss i en film från Borlänge, Dalarna. Och nu ska vi köra vidare och gå rakt in i programmet i den första delen, vägnätets tillstånd. Och då är det Lennart som är tillbaka på scen. Du har fått dagens första ämne med rubriken På väg mot ett effektivare, mer hållbart transportsystem. Så jag lämnar scenen till dig för en liten stund. Ja, men tack Jonas. Det förpliktar jag ju att prata kring det ämnet. Nej, men jag blev påminnet morgonkvisten när jag åkte till Växjö att vi har en del grejer på gång. Jag passerar Husby Marklanda som är vårt mötesseparingsprojekt. 12 kilometer förbättrad tillgänglighet och ökad säkerhet på den sträckan strax söder om Växjö. Och man kan väl lite grann påminna sig om vårt vägnät. Det är ju gigantiskt stort över hela landet. Vi kommer att höra mer om det sen. Och en del av det är nationella vägar och vad gäller Småland så är det 40an, det är 25an, 25an då Halmstad-Kalmar, 40an som går från Göteborg till Västervik. Vi har 27an som går från Halmstad upp genom vår region via Jönköping och vidare norrut. Och sen har vi E4an självklart och E22an. Det är de vägarna som beslutas av regering och riksdag kring insatser. Och sen alla övriga vägar beslutas faktiskt av den regionala politiken. Det är statliga vägar, men det är den regionala politiken som prioriterar insatser utifrån de medel som finns att tillgå. Och sen genomför vi de åtgärderna som regionpolitiken prioriterar och beslutar. Och tittar man just nu så tycker jag vi har ganska mycket på gång här i trakterna. Jag gjorde ett litet nedslag här i Kronoberg och ingen har väl missat E4 vid Ljungby. Ett 3 mil långt vägprojekt som pågår under ganska lång tid där vi bygger befintlig miljö. Det kommer att bli väldigt, väldigt bra och då får vi bort den sista flaskhalsen på E4. Vi såg en etapp av 120 och nu jobbar vi fortsatt på väg 120. Vi har en etapp som pågår nu. Göteröjd, Delary. Och vi har genomfört ett antal etapper tidigare på sträckan närmare Älmhult. På 25an har vi ett antal etapper som pågår. Vi har Boasjön, Annerstad som handlar om 11 kilometers mötesseparering som rullar löper just nu. Och vi har en annan etapp som benämns Sjöatorp-Forsa, Alvesta Väst. Och det är 4 kilometer som pågår just nu. Och sen har vi ett antal projekt som ligger i pipen också för genomförande de kommande åren. Vi har fler etapper på 25an. Vi har Österleden strax utanför Växjö och trafikplats Fågarbäck. Och sen i lilla skalan så kommer vi att planera och jobba för att bredda upp väg 941 som är prioriterad av godstransportnäringen. Sträckan Lillagården, Stensbro-Hult, där pågår just nu planering för det jobbet på regionpolitikens uppdrag. T-
Tittar vi ut över länsgränsen från där vi är just nu, så i Kalmar län, så har vi ett stort jobb som pågår på 23an mellan Målilla och Hultsfred. En dryg mil möteseparering, angeläget projekt. Och tittar vi in i Jönköpings län ganska nära här, så planerar vi för ett genomförande av förbifart Bår i Värnamo kommun. Där det blir ungefär 6 km mötesfri väg. Så det är mycket som rullar och löper i närtid. Och det känns ganska så roligt att konstatera att mycket sker i form av upprustning av det småländska vägnätet, det mer högtrafikerade vägnätet. Jag sa innan att det är viktigt för oss att ha en dialog och en kontakt löpande med er som verkar och finns i branschen. Självklart så har vi ett utvecklat samarbete med kommuner och de politiska regionerna, men också med näringen, branschen. Vad behöver du som åkare i Småland för att du ska kunna verka på ett bra sätt? Det är viktigt för oss att förstå och veta vad du ser som de största och viktigaste behoven. Med den kunskapen så ska vi också då kunna omsätta det i olika typer av åtgärder. Ibland måste vi prioritera, vi måste prioritera stenhårt. Men utan den kunskapen som ni står för, så har vi inte ett helt kunskapsunderlag. Så vi har etablerat under många års tid ett löpande samarbete med branschen. Vi har något som heter regionala godstransportråd. Ett för Skåne, Blekinge och ett för Småland. Där landshövdingar sitter ordförande. Och sen finns det ett antal representanter för transportnäringens olika branscher och grenar. Det är flyget, det är sjöfartsverksamheten och självklart så är det både järnvägsgodstrafiken och vägtransportnäringen som finns representerade. Får vi inspel och vi kan beskriva vårt uppdrag och vi kan på något vis ha den löpande dialogen och vi kan förstå vad som händer i olika situationer och vi kan också lösa upp vissa konflikter och knutar som kan uppstå ibland. Det är viktigt att ha den typen av löpande samarbete. Just nu så har vi ett pågående uppdrag av regeringen. Vi ska leverera ett nytt förslag till nationell transportplan för de kommande 12 åren. Perioden 2022 till 2033. 12 år där vi ska utifrån stora finansiella ramar beskriva ett förslag till vilken samhällsnytta som vi vill se genomfört i vårt land. Det förslaget kommer sen att gå ut på en bred remiss till omvärlden och då kommer alla intressenter påminna regeringen om vad vi har glömt bort, vad vi borde ta med, vad vi borde prioriterat. För så är det alltså, vi har ju gigantiska behov i det här landet och tillgångarna är tyvärr begränsade även i vår verksamhet och det har vi att leva med. Det som är utmaningar för oss just nu, det är kostnadsutvecklingen på drivmedel, insatsvaror. Och vi skulle gärna se en större konkurrens på entreprenadmarknaden när vi har nya förfrågningsunderlag ute för genomförande. Så vi har mycket på gång och vi återkommer. Tack! Ja, men stort tack Lennart. Du får lämna scenen nu för en liten stund, men försvinn inte bland hyllorna för du ska komma tillbaka en bit framåt i programmet. Det är dags för mig att säg välkommen till vår nästa gäst i programmet. Du är välkommen in på scenen här. Jag vågar påstå att det är den bland oss som har bäst koll på hur vägarna mår och hur det ser ut framåt för vårt kära vägnät. Välkommen Annika Kanacki, du är vår underhållschef i Syd. Mm. Tack så mycket för det Jonas. Vi ser om tekniken. Ja, så perfekt. Ja. Varsågod. Tack för ordet. Ja, från Trafikverkets sida så har vi varit extremt tydliga med när vi dialogen med vår uppdragsgivare om att det är mest värdefullt att först värna det vägnät som vi har. Vi vill jättegärna bygga nya fina vägar och järnvägar men inte på bekostnad av våra befintliga vägar. Vi har gjort den resan på järnvägssidan och vill inte göra den på vägsidan också. I de nya ramarna som vi ser framåt ser vi en viss ökning gällande underhållsanslaget till vägarna. Men tyvärr är ökningen inte så stor som vi hade önskat. Den är inte så hög att vi kan vidmakthålla den nivån vi har idag och definitivt inte så hög då att vi kan hämta hem det eftersläpande underhållet.
Men varför kostar det då så mycket att underhålla våra vägar? Ja, Lena var lite inne på det när vi lyssnade på filmen med henne. Vi har ett stort vägnät. Vi har 10 000 mil väg ungefär som vi ska hantera, vilket är en väldigt stor massa vägar. Många av de här är gamla. De byggdes långt tillbaka i tiden utifrån de förutsättningar som fanns då, med helt andra trafikmängder och helt andra tyngder på fordon som körde. Vi har sett en stor trafikökning och vi kör som sagt med mycket tyngre fordon idag än vad vi gjorde tidigare. Vi har också helt andra vägtyper idag, till exempel mötesfria vägar som är fantastiskt ur trafiksäkerhetssynpunkt. Men tyvärr kostar de här mer att underhålla i form av beläggningsåtgärder, räckeslagningar och liknande. Sen får vi också till oss fina nya anläggningar som byggs som vi ska underhålla, och det är ju fantastiskt. Men tyvärr får vi inte mer medel för att underhålla, utan det här ska inrymmas inom samma budget. Och ofta är det då speciellt runt våra storstadsområden komplexa nya anläggningar som inte har så lång livslängd på den tekniska utrustningen och som kostar en hel del att underhålla då. Sen är det också så att insatsvaror och annat har blivit dyrare, så indexuppräkningen äter också upp en del av den här utökningen då. Men vad gör vi då? Ja, vi utgår givetvis ifrån de medel som vi har, och vi tvingas till att göra rätt så tuffa och hårda prioriteringar. Målet är givetvis att alla vägar ska vara öppna, farbara, trafiksäkra, oavsett om det är en stor väg eller en liten väg. Sen tvingas vi ju i vårt arbete att göra prioriteringar, och där utgår vi mycket ifrån de olika vägtyperna eller vägklasserna. De vägar där det går mest trafik och genererar mest samhällsnytta prioriteras då högre än de mindre trafikerade vägarna. I våra underhållskontrakt till exempel så innebär ju det här att på de högtrafikerade vägarna så kommer vi ut tidigare med snöröjning, halkbekämpning. Vi inspekterar dem oftare och vi har också kortare inställelsetider när det händer olika saker. Sen när vi gör underhållsinsatser så tittar vi givetvis också på de här olika vägtyperna, men tittar vi också på tillståndet. Vi gör ju olika mätningar på vårt vägsystem, och utifrån vägklass och tillstånd så gör vi en prioritering. Det är inte så att vi lägger alla våra pengar på det högtrafikerade nätet och att det är liksom i toppskick, utan vi tvingas till hårda prioriteringar även där. Till exempel på E6 nere i Skåne, som en hårt belastad väg, hade vi egentligen behövt göra rätt så omfattande rekonstruktionsarbeten, men där tvingas vi att lappa och laga för att pengarna ska räcka till hela vårt vägnät då. Sen kommer en del riktade satsningar. Vi lever i en politisk värld, och nästa år till exempel har vi en riktad landsbygdssatsning, och då är det pengar som är öronmärkta till ett visst vägnät, och det får vi också hantera i vår prioritering. Men vad händer då med vårt vägnät när vi inte får tillräckligt med pengar för att underhålla? Ja, det vi märker allra tydligast och det vi får allra mest synpunkter på, det är ju vägytan. Vi märker att det blir spåriga vägar, det blir sprickiga vägar, vi tvingas kanske sänka bärigheten. Och över tid så är det en underskuld som vi bygger upp när vi inte kan göra de åtgärder som vi egentligen vill göra. En kollega till mig sa vid tillfälle att vi tvingas lägga glasyr på en rutten muffins, och lite så är det ibland att vi gör kortsiktiga åtgärder istället för långsiktiga. Trummor har vi pratat om innan. Kan vi inte alltid byta i förtid, utan får ta det efterhand som de inte fungerar längre. Byggnadsverk har vi väldigt bra koll på tillståndet, men även här är det så att vi kanske inte kan ha de intervall vi önskar, utan vi får förlänga intervallen, vilket gör att vi skjuter på den här underhållsskulden då. Sen det som vi kanske allra tydligast prioriterar ner när vi har ont om pengar, det är det vi kallar vägutrustning. Allting som finns i och omkring våra vägar i form av skyltar, räcken, bullerplank, belysning och annat. Där gör vi då bara de akuta åtgärderna och får skjuta på de andra sakerna till längre fram. En sak som man kanske inte alltid tänker på, det är att det här påverkar också vår marknad. Alltså får vi för lite åtgärder i speciellt nischade områden, så gör det att vi inte får en fungerande och konkurrenskraftig marknad. Vilket är en risk om vi har för lite medel till exempel på belysningssidan då. Men vad gör vi då? Ja, vi har ju ändå en hel del pengar att hantera, och vi tvingas göra tuffa prioriteringar. Men vi ska ändå hantera de medel vi har på bästa sätt. Vi jobbar också aktivt med objektbanker. Vi får ibland pengar till oss med rätt så kort varsel, och då vill vi ha tydliga prioriterade objektbanker så att vi rätt så snabbt kan komma ut med effektiva åtgärder.
Ett exempel är nu i oktober när vi fick till oss medel extra här på vägsidan i syd. Vi fick 50 miljoner och då hade vi prioriterade listor som vi nu, just nu håller på att jobba med för att få ut så mycket nytta och effekt som möjligt. Och sen slutligen, dialog och samverkan är jätteviktigt. Vi har dialog med våra entreprenörer, vi har dialog med branschen, med alla er som är här och lyssnar idag. Med dialog och samverkan kommer vi jättelångt och vi kan hjälpas åt. Vi kan till exempel som i tjällossningsperioder ha dialog kring vid vilka tider nyttjar vi vägnätet och vilka tider nyttjar vi inte för att få ut nyttan men ändå värna vårt vägnät så att det fortsätter att fungera. Så dialog och samverkan fungerar bra idag men jag vill jättegärna att vi fortsätter med det även framåt. Stort tack Annika för dina viktiga inspel. Jag tror att en del av oss spetsade öronen. Du ska få vara kvar här hos oss och för nu ska vi ha vårt första panelsamtal. Ja, så du får sätta dig där i den fåtöljen och jag sätter mig här så får vi vila benen en liten stund. Och då har vi fått med oss två nya gäster. Carolina Boholm från organisationen branschorganisationen Skogsindustrierna. Och så har vi Johan Gustafsson från Sveriges åkeriföretag. Carolina, jag tog några nyckeltal från Skogsindustriernas webbplats. Där står det så här, Sverige är världens femte största träexportör. Exportvärdet är 145 miljarder kronor och ni sysselsätter 115 000 personer. Och är landets största transportköpare. Så det känns ju väldigt bra att du är med här idag när man tänker på det. Välkommen hit. Tack så mycket. Vill du fylla på någonting om din organisation som jag missade där som är extra viktigt? Nej, men vi har ju väldigt mycket transporter och jag tror att man tänker ju på vägtransporter med råvara men det är ju jättemycket färdvaror också. Mm. Just det att vi är en stor exportör av trävaror och massa av papper. Ja. Och Johan Gustafsson, om Sveriges åkeriföretag kan man läsa så här. Ni är en förutsättning för allt företagande, för allt arbete och för tillväxt. Ni omsätter 160 miljarder kronor och sysselsätter 225 000. Det är inte bara era lastbilar som är tunga. Det är även organisationen känns väldigt tung, viktig, så stor. Välkommen hit till dig också. Om vi börjar med dig Johan. Hur mår vägnätet i södra Sverige och särskilt i Småland tycker du? Man säger så här, stamvägnätet börjar bli relativt bra tycker jag faktiskt. Det finns flaskhalsar, det gör det. Men det är så börjar det bra. Det är de mindre vägarna som har stora problem just nu. Ja, och de mindre vägarna, hur små är de? Så att säga, vilka vägar pratar vi om som exempel? Det är det som man börjar komma in på tvåsiffriga och tresiffriga vägar. Ja. Bortsett från Europavägarna då, E4 och E22. Ja. Ja. Carolina, hur svarar du på den här frågan? Hur mår vägnätet i södra Sverige? Nej, men vägnätet, jag jobbar ju med nationella frågor så att exakt liksom, hur det är i Småland och södra Sverige, det kanske jag inte är rätt att svara på. Men vägnätet generellt sett mår ju dåligt. Och vi hörde ju här precis att det kommer ju inte må bättre heller för det är ju för lite pengar till underhåll. Och mycket av skogsindustrins råvaror kommer ju också från skogen. Där är ju mindre trafikerade vägar som är de vägarna som vi kommer underhålla ännu mindre av framöver. Så att det mår dåligt och det kommer må allt sämre. Ja, Johan är lite mer positiv, du är lite mer negativ kan man säga. Men vad ställer det till med tycker du för era medlemmar eller era företag som är med i er organisation. Vad leder det här till? Nej, men alltså transporten är i blodomloppet i samhället och i produktionen för skogsindustrin också såklart. Så att har man problem med tillförlitlighet och tillgänglighet då skapar ju det problem i logistiken med ökade kostnader och problem med råvaruförsörjning och så. Så att det är verkligen inte bra för ett konkurrenskraftigt Sverige. Ja. Och just för skogsindustrin, vi behöver ju också bioråvara för omställningen till fossilfrihet och den måste vi ju kunna ta överallt. Så att vägnätet är otroligt viktigt. Ja. Johan,
för åkeriföretagen. Vad tycker du det ställer till med de problemen som finns? Om man tittar på den delen när det gäller skogsråvaran, så har man ju det att det behöver komma ut från skogen här också. Och det behöver ju då kunna ansluta till det större vägnätet och ta sig till industrin. Man får inte glömma bort att Småland har väldigt många små industrier inom trävarusektionen. Mm. Och det kan vara allt ifrån sågverk, hyvlerier, men även spånskivfabriker i det här. Bara på en liten kort sträcka på 10 mil ungefär så kan man hitta 5-6 stycken. Inom en radio från den. Ja. Annika Kanacki, du vänder mig till dig. Vad tänker du när du hör Karolinas version och Johans version här? Ja, men vi delar ju den här bilden, och det är därför vi har varit så tydliga till uppdragsgivaren att vi behöver mer pengar. Sen får vi pengar, och de måste vi liksom givetvis hantera på bästa sätt, för vi är ändå ett politiskt prioriterat område. Det är mycket pengar jämfört med mycket annat i samhället, men vi ser ju att över tid bryter vi ner vägarna med den här budgetnivån, både det högtrafikerade och det lågtrafikerade faktiskt. Mm. Den successiva försämringen. Mm. Ja, Karolina? Nej, men, och jag vill bara säga att jag tycker att Trafikverket gör jättebra jobb, och det finns bra dialog och det finns regionala bärighetsgrupper och så. Men dilemmat är ju att politiken inte ger er de förutsättningarna ni behöver. Det är liksom, ja, jag tror inte ens att det är ju tyvärr inte en tillräckligt stor medial fråga, men alltså den senaste infrastrukturpropositionen, den ökar ju underhållsskulden. Nu i slutet av planperioden kommer den ju vara 60 miljarder på vägnätet. Och ni bad ju om mer pengar, Trafikverket, i det jättebra inriktningsunderlaget som ni tog fram förra året. Men liksom aktivt ökar regeringen underhållsskulden med 26% motsvarande vad ni bad om i ert minst ambitiösa förslag. Och det tycker jag är anmärkningsvärt. Vi tar inte hand om det som vi har. Alltså det, och du sa ju det jättetydligt, att det effektivaste och viktigaste vi kan göra är att vårda det vi har. Mm. Vårt värdefulla vägnät. Mm. Och det gör vi inte. Nej. Johan från Åkeriföretagen, hur bra lyssnar Trafikverket på dig och dina medlemmar, tycker du? De har börjat att lyssna ganska bra, tycker jag också. Vi hörde ju generaldirektören här berätta om det mindre vägnätet. Och man vill lyfta upp det också. Och naturligtvis så behöver man tänka på även våra förbindelser med Ostkustens hamnar till exempel, och plocka in dem den vägen också. Det anser vi var viktigt. Men som sagt, det pågår ju väldigt mycket ombyggnader överallt, och det kommer ju underlätta för framtiden. Men man får inte glömma bort det mindre vägnätet som är så pass viktigt som det är. Ja, ja. Vi kommer ju att ha en representant för Smålandshamnarna med senare i programmet, och vi har även en regionpolitiker med oss. Sen kanske inte han ska stå till svars för allt, men det är mer pengar som behövs, verkar det som att ni tycker egentligen alla tre. Fast lite olika ingångsvinkel, eller? Det tror jag alla vill ha mer pengar. Så det, ja. Det stämmer nog ganska bra. Ja. Jag tänkte fråga er innan vi rundar av. Johan och Karolina, ni får Annikas jobb i nästa vecka. Vad är det första ni gör? Karolina, vad gör du? Nej, men alltså, jag tänker att tillgänglighet är otroligt viktigt. Så alltså just så här, att kunna alltså, bärighetsfrågor och liksom snöröjning och så, sådana frågor, det måste liksom säkerställas. Och där är ju också liksom problem ibland och så. Där tänker jag att där skulle man kunna kanske utveckla dialogen ännu mer för att liksom kunna förbättra så att, ja, man kan komma fram så att det, ja, inte blir stopp. Liksom. Ja. Det är ju stopp och sånt som kostar och blir problem. Mm. Johan Gustafsson, underhållschef i Syd, vecka 47. Ja, jag vet att Karolina kan naturligtvis få jobba hos mig då också, för hon har lite samma synpunkt där. Framkomligheten är absolut jätteviktig. Och vi står inför vintersäsongen här nu också. Och det gäller att inte glömma bort det mindre vägnätet, att man även behöver snöröja det också. Vi har breddproblematiken, alltså det måste gå att möta två tunga fordon på vägarna. Och nu pratar vi inte bara lastbilar som ska mötas, utan även bussar då, som kan vara fulla med skolbarn eller
något liknande då, va? Och då behöver man kunna mötas på ett säkert sätt, och det kan inte vara som man kallar ett krondike på bägge sidorna då, utan det behövs en bra möjlighet att mötas. Väg 941 nämndes här. Det är typiskt en sån väg som det skulle behövas en insats på. 941, ja. Den tar vi hand om nästa vecka. Ja, den ja. Kan ligga högt upp. Ja. Så breddproblematiken. Vi har en annan sak, och det är säkra rastplatser som är viktigt för transportnäringen. Våra förare måste kunna stanna och kunna ta sin lagstadgade raster och vilo, dygnsvila till exempel. Ja, ja. Yes, tack Johan. Nu ska vi faktiskt ha en Menti-fråga till, så nu får ni fnatta upp era telefoner och datorer, och så får ni skriva in till oss med koden 15176733, samma som innan, och då får ni svara på hur tycker du att vägnätet mår i södra Sverige. Skriv gärna kort, annars så blir det svårt att se det på skärmen. Men Annika, vad fångade du här i Carolina och Johans inspel, tycker du? Var det någonting som förvånade dig eller så? Nej, inte förvånade direkt, men dialogen är ju bra, och även liksom har man specifika önskemål på vissa sträckor, även det är ju jättebra att ha en dialog kring. Nu blir vi ju rätt så generella en dag som denna, det är svårt att peka på enskilda sträckor, men synpunkt och dialogen tar vi jättegärna liksom, och bär med oss in i vårt prioriteringsarbete. Men precis de här behoven som du flaggar för, de känner vi att de finns överallt. Och en del underhållsinsatser, en del lite mindre investeringsåtgärder, men behoven finns absolut. Ja. Carolina vill komma in igen. Mm-hmm. Nej, men jag tänkte just det att kopplingen till just både snöröjning, som vi båda var liksom inne på, men också underhåll och sådär. Hur avtalsuppföljningar eller synpunkter på hur det genomförs och sådär. Där tänker jag att så här, där skulle man kunna utveckla dialogen liksom bättre. Ni har ju ett sätt att upphandla och följa upp, men många gånger så upplever användarna att man kanske inte fick det som ni upphandlade. Mm. Och det har jag märkt i vissa sammanhang, att ha en tydligare dialog kring det. Det gör ju att det blir lättare för er att upphandla framåt också. Mm. Vi ska titta lite här på vår stora skärm bredvid oss som visar kommentarerna på Menti. Vi ska se här, det är inte allt jag kan läsa, men det står bra, det är ju trevligt. Helt okej på större vägar, står det. Ganska dåligt, tycker någon. Mycket viltolyckor. Spåriga. Skitstörigt med bakgrundsljudet med truckarna. Ja, det har inte med vägnätet att göra, men det kan vi ju ta till oss här. Koppla till våra tekniker och så i bakgrunden. Helt okej, säger någon. Bättre än i norra Sverige. Vägnätet mår förhållandevis bra under vår sommar och höst. Vintertid är underhållet väldigt eftersatt. Entreprenörerna gör inte sin tilldelade uppgift. Det var ju tråkigt att höra. Vad säger du om det, Annika? Ja, gällande det så alltså där känner jag, där har vi en rätt så noggrann uppföljning. Vi får ju mycket samtal om olika saker, bland annat om vinterväghållning, och då kan det bland annat vara att ja, men här har vi inte sett en snöplog sedan i fjol typ. Men där har vi faktiskt GPS-uppföljningar nu på alla snöröjningsfordon. Så när någon ringer och säger att ja, men här har inte varit en snöplog på jättelänge, så kan vi se faktiskt när den har passerat. Så det är ett sätt för oss att följa upp att vi får den leveransen som vi har köpt. Sen tror jag, precis som du var inne på, vi kan nog förtydliga vad är det vi har köpt för tjänst och vad är det för leverans vi har på de olika typerna av vägarna. För på det lågtrafikerade vägnätet, där får det gå rätt så många timmar. Det hinner komma rätt så mycket snö, liksom, men det är den standarden som vi har köpt där. Jag hinner med en kommentar till innan vi släpper er här. Det är bedrövligt skick med tanke på att nybyggnationen typ E4 förbi Ljungby byggs inte ens efter VGU, utan med åsidosatt nollvision. Vad betyder det? Vad det betyder? Det kan inte jag tyvärr. Ja, jag vet inte, men jag förutsätter att nya vägar byggs enligt det regelverket som finns, men jag vet inte riktigt vad man syftar på där. Nej.
När ska man börja bygga rastplatser för att kunna hålla lagstadgade raster? Ja, vi har ju rätt mycket rastplatser på Trafikverket med ett visst antal mils mellanrum. Jag vågar inte svara på om det ska byggas fler. Så där finns det en del privata initiativ också som jag tror kan vara ett komplement. Just när du pratar om säkra platser, där finns det ju privata aktörer som anordnar platser där man kanske får betala en slant, men som också blir en helt annan säkerhet än Trafikverkets rastplatser. De är ju liksom inte till kanske för att man ska kunna sova där. Det är till för kortare stopp och pauser, inte bevakat. Så jag tror kanske en mix av Trafikverkets åtgärder och de privata initiativen. Yes, I mean, jag tror att vi lämnar Mentin där. Det kommer att bli fler tillfällen att skriva in på frågor och kommentar. Oj, nu får vi besök här i programmet. Hej. Vem är du? Per Edvard heter jag. Ja. Ja. Per Edvard, ja. Ja, jag är från Rävemåla. Rävemåla? Ja, jag har en idé. Jaha. Ja. Du vet... Det finns ju en massa fothåll i våra vägar, va? Ja, just det. Det har jag tänkt ut här. Ja, ja, det finns fothåll. Ja. Och nu ska jag komma på vad vi ska göra med dem. Ja. Ja. Jag tänkte att jag kan visa dig. Jag har en enkel liten skiss här. Ja. Okej, okay, du har funderat lite ja, på... Jag tog fruns bakplanspapper så det blir inga bullar till eftermiddagskattet. Nej, det blir det inte. Jag tänkte här, om du kommer med här och tittar lite här. Nu är här grejer i vägen och så. Ja. Det är så att jag räknat fram att vi har cirka 21 457 613 meter väg här i södra Sverige. Ja, det kan säkert stämma. Ja. Och så betänker vi då att vi har potthåll på var 500 meter. Ja. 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 Och då blir det ju 42 915 potthåll på våra vägar. Ja. Ja. Okej. Okay. Och de är ju där i onödan. Ja, det tycker vi också. Ja. Mm. Så då tänkte jag att man, om man tar potäter, det är gott med potäter. Ja, det är gott. Jag gillar också potatis. Det är gott med potäter, ja. Och om man då sätter potäter i de här potthålen. Det hade varit himla bra. Jag menar, de säger ju att alltså, Trafikverket, de säger att de skiter i potthålen. Och då tänkte jag, vi säga. Och då tänkte jag, då är det färdiggödslat och klart då, så att det sätter potäterna och så. Ja, tänkte så. Ja. Och sätter du då två stycken potäter i varje potthål. Ja. Ja. Då är det alltså 85 830 potäter att sätta. Ja. Ja. Det som är så gott, ja. Och sen så sätter, i och med att du sätter två stycken i varje, så blir det ju 16. Nej, så blir det ju då, nu får jag se vad jag skrivit. Ja. Jo, vi betänker då att varje sätt potäta ger sen 8 färdiga potäter. Ja, det blir bra. Och då blir det ju alltså, då blir det i varje hål så blir det ju 16 potäter. Ja, och då Per Edvard, alltså vi har ju trafik på våra vägar. Bilar kör ju och lastbilar och ibland kommer det ju en traktor. Alltså hur ska de liksom köra slalom mellan dina potatisplantor då? Eller hur gör vi med det då? Ja, jädra, det tänkte inte jag på det. Nej, jag går hem och räknar igen. Ja, det får du göra. Ja. Tack för att du lyssnade på mig. Tack för hjälpen, Per Edvard. Ja, det var ju ett fantastiskt förslag där från Per Edvard från Rävemåla. Tack för det inspelet. Får vi försöka samla oss här lite då. Nu är det dags för en liten kort paus i vårt program. Så att man hinner kanske ta frisk luft eller hämta lite och dricka eller så. 10.44 säger vår klocka här i Räppe. Och då börjar vi igen 10.49. Så blir 5 minuters paus. Tack så länge. Ja, men då är vi tillbaka här i vårt digitala event från Räppe efter vår korta paus, och vi ska gå in i del 2 av programmet som vi har kallat Transportnäringens behov. Bredvid mig har jag en ny gäst, det är Fredrik Nilsson, logistikchef på Vida,
som står här in till mig. Vi har kallat den här intervjun God logistik kräver ett bra vägnät. Jag läste på lite om Vida. Ni jobbar med förädlade skogsprodukter, har 1250 anställda ungefär och 12 sågverk. Mest konstruktionsvirke är det och 75% går på export. Åker man tåg på Södra stambanan förbi Alvesta så ser man ofta era paket där som ligger staplade på det ni kör på järnvägen. Så Fredrik Nilsson, välkommen hit. Vill du säga något kort om dig själv och fylla på något om Vida kanske? Ja, kul att vara här. Kul att få prata för Vida och vårt behov av bra vägar. Men min roll är logistikchef på Vida Skog och jag ansvarar för att vår industri ska få råvara varje dag. Och för att kunna få det så behöver vi ett väldigt bra vägnät. Tillgänglighet till säkra vägar varje dag är faktiskt viktigare än något extra ton på varje tur. Ja. Så att vägarna är väldigt viktiga för oss. Men hur skulle du säga, hur upplever ni vägnätet idag? Generellt sett så tycker vi att vi har ett väl utbrett vägnät i Götaland. Och trafiken ökar naturligtvis. Vi upplever att underhållet är sämre på det mindre vägnätet där mycket av vår trafik sker. Vi ser en viss risk framåt att underhållsbudgeten kommer ta pengar gå till BK4-vägarna istället. Och det är vi oroliga för. Ja. Mm. Du har nämnt för mig att ni har väldigt stor skillnad på inflöde och utflöde hos er. Kan du förklara det så att vi begriper det också? Absolut. Utflödet är rätt normalt en industri som denna. Vi går från vår industri till hamnar och större kundlager. Vi går på de stora vägarna. Men vårt inflöde, det skiljer sig väldigt mycket. Vi har pratat om det lite idag. Men vi börjar långt ut i skogen på de små vägarna. Gå ut på de mindre allmänna vägarna och sluta på större vägar. Och det innebär egentligen att hela vårt bilvägsnät, allmänna vägnät, är viktigt för oss att det underhålls hela tiden. Det tycker jag är en stor skillnad. Funkar det idag, tycker du? Nej, vi har ett sämre underhåll på de mindre vägarna. Och sen kommer vi in lite på 74 ton och det som komma skall. Och då ser vi att 74 ton är bra och vi tror däremot på att vi ska köra mer volymer per transport för att skona miljön men också att minska trycket på vägarna. Utflödet ser vi en stor möjlighet att realisera det på, men på inflödet så tycker vi att det är svårare. Ja. Eftersom vi har en väldigt liten del av vårt vägnät som går att köra med BK4. Hur går det att flytta över mer på järnväg eller kanske till och med sjö för att skona vägen eller skona miljön? Nej, man kan säga så att den sydsvenska sågverksindustrin försörjs med bil och där vi har möjlighet att köra tåg så kör vi tåg. Snittkilometern är ungefär 8-10 mil och det är inte ekonomiskt eller logistiskt möjligt att flytta över. Så att skogsnäringen i Sydsverige behöver väldigt bra vägar. Mm. Vi kan inte bygga järnväg ut till virkesupplagen. Eller det kan vi, men vi behöver också en väldigt bra utbyggd järnväg, men då pratar vi om avstånd större än 20 mil. Ja. Mm. Om vi ska hjälpa er näring då med ett smidigare flöde till sist här, vad vill du skicka med oss? Vad vill du säga till Trafikverket från Vida och från skogsnäringen? Jag tycker att underhåll och förbättringar ska ske i dialog som jag har pratat om med de som kör på vägarna. Vi har väldigt bra organisationer i Sveriges åkeriföretag och i Forst, i Träfakt och VSV. Prata med dem, de vet behovet och var de största behoven finns. Halkbekämpning, snöröjning, att det likriktas och sätts in snabbt är väldigt viktigt för oss. Tjällossningshantering har vi påbörjat en bättre hantering, men vi måste bli flexiblare. Och sen så tycker jag det är otroligt viktigt att vi ska kunna använda befintliga fordon på bästa sätt. Och ett råd från oss, höj bruttovikten till 68-70 ton på BK1-vägar. Då kan vi köra med befintliga femaxliga släp. Ja. Det är det viktigaste för oss. Det är det viktigaste. Stort tack Fredrik för dina inspel. Det passar väldigt bra för nu kommer min kollega här från Trafikverket, Mattias Holmqvist.
Och han ska prata om BK-frågorna, BK1 och BK4 och så. Så välkommen in Mattias och tack så mycket Fredrik Nilsson från Vida. Tack så mycket. Hej Mattias. Hej Jonas. Hej hej. Du arbetar med utbyggnaden av BK4. Det är ju lite grekiska kanske för vissa, men du ska komma in och förklara det för oss strax. Och till dig som följer vårt event och tittar på vår sändning här och undrar, men BK4, kan det vara något? Så ska jag faktiskt avslöja att om jag har förstått rätt så kommer Mattias släppa en liten nyhet här. Ja, men jag hoppas det. Ja. Att det blir en del nyhet för någon, ja, kanske. Under ditt lilla föredrag. Du ska prata om vikten av bärighetsklass 4 i ett transporteffektivt samhälle. Absolut. Ja, BK4, om vi ska börja med det, så är ju BK4 en förkortning av bärighetsklass 4, som nu då mera är den högsta bärighetsklassen som tillåter fordon och fordonskombinationer upp till 74 ton jämfört med det som är näst högst då, som är BK1 då, som fortfarande är 64 ton. Det här införandet av BK4, det är ju egentligen ytterligare en pusselbit för näringslivet att effektivisera sina transporter. Och vi ser ju redan nu här och har fått in resultat, när vi pratar om företag som faktiskt kunnat halvera sina transporter just tack vare för att man har införskaffat den här typen av fordon och att det finns ett BK4-vägnät att åka på. Och det är just det som behövs då, att företag investerar i den här typen av fordon, men också då att det finns ett tillräckligt stort vägnät att åka på för att få ekonomi i de här fordonen, eller att det finns ett stråk eller en sträckning som då är omklassat. Och det är här som vi kommer in i bilden från Trafikverket, där vårt uppdrag är att just att klassa om vägarna till BK4. En liten bild av hur det ser ut just nu kan man titta på här för Region Syd. Och då är det så att i nuläget så är det så att vi har 4 av 5 län, de har i dagsläget ett BK4-vägnät att åka på. Men det som Jonas nämnde som en nyhet här är att faktiskt här redan den 1 december så kommer vi kunna öppna upp ett vägnät i Jönköpings län, vilket innebär att vi faktiskt då kommer ha ett vägnät i samtliga län i vår region, vilket tycker jag är extra roligt. När vi har gjort det, ja, då har vi ungefär någonstans klassat om 30% av alla de statliga vägarna. Men om vi tittar på de vägarna där vi vet att det går som mest tunga fordon och de stora flöden av tunga fordon finns, ja, då ligger vi någonstans till och med runt 50% på det vägnätet. Så det är positivt. Men är det här ett perfekt vägnät då? Nej, det är det ju faktiskt inte. Det tycker inte vi på Trafikverket och det tror jag inte näringslivet kanske tycker heller. Det finns hål i det här vägnätet. Och de här hålen, de beror ju på att det faktiskt finns brister i infrastrukturen. Dels därför att vi kanske har vägar som inte är lämpade för BK4, som vi hört tidigare idag, även om de är BK1-vägar idag. Men det kan också vara så att vi har en stor brist kring våra broar som inte klarar BK4, som gör att vi inte kan släppa på den trafiken, som gör att vi då får hål i vår infrastruktur, vi har svårt att binda ihop viktiga regionala stråk och så vidare. Och när det gäller just broarna så har vi i dagsläget i regionen någonstans runt ungefär 160 broar som inte klarar BK4, som vi behöver hitta en prioriteringsordning på att åtgärda. Den fortsatta strategin för omklassningen och utbyggnaden av BK4-vägnätet för våran del, det är att fortsätta öppna fler vägar. Och det Trafikverkets långsiktiga ambition, den är ju att vi ska, majoriteten av BK1-vägar ska kunna klassas om att kunna bli BK4, för just så att transportnäringen ska kunna nyttja tyngre transporter och också då minska faktiskt transportbehovet på det sättet. Vi ser ju fram emot att fortsätta ha en dialog med näringslivet om de stråken och vägar, målpunkter där vi kanske inte når med BK4 idag. Så det är en viktig input för oss att faktiskt ha en dialog med näringslivet kring viktiga målpunkter och startpunkter. Det är också viktigt för oss att säkerställa kopplingarna gentemot andra trafikverksregioner, exempelvis öst och väst. Att vi tittar på att vi samma vägar såklart som vi öppnar upp, men också både i tid och att de görs ungefär samtidigt.
Här vill jag också nämna lite grann om vikten av att även kommuner tittar över och faktiskt öppnar upp och möjliggör att köra BK4 på delar av det kommunala vägnätet. Många start- och målpunkter för näringslivet ligger inom de kommunala delarna och inte ut med de statliga. Nu när vi kommer lite längre fram i det här arbetet med öppnandet så ser ju vi att vi kommer behöva genomföra åtgärder både på vägar och på broar. Och som vi varit inne på här så kommer vi också då att behöva använda pengar för att göra detta. Pengarna är begränsade, vilket gör att vi kommer behöva göra rätt hårda prioriteringar om vilka vägar, vilka broar kommer vi att kunna fortsätta utbyggnaden för BK4 i närmaste framtiden. Är det nu så att man är intresserad av att se precis vilka vägar som man kan köra BK4 på, så brukar vi hänvisa till den nationella vägdatabasen, eller som den förkortas NVDB. Gå in på www.nvdb.se och se om det kanske är så att ni kanske har transporten idag och om de skulle kunna vara aktuella för att köra på ett omklassat BK4-vägnät. Jonas. Ja, tack så mycket Mattias. Jätteintressanta frågor. Och högst aktuellt här för vår målgrupp ju, med bärighet. Du ska få vara med oss i vår frågestund mot slutet. Men du får lämna scenen en liten stund. Så ska jag släppa in nästa gäst här. Och det är vd:n på Alvex, Peter Sagerbrant. Välkommen Peter. Tack mycket. Och jag får ju då rätta mig själv direkt här, för att jag sa ju att jag skulle välkomna nästa gäst. Och du är ju faktiskt husbonden här på stället. Det är jag som är välkommen till dig. Och det är vi väldigt glada för att vi får vara här. Det är kul att ni kunde komma. Alvex, ni strävar mot att bli Sveriges ledande leverantör av skräddarsydda transporter. Du har 80 000 kvadratmeter lager och 300 fordon. Så är det. Vi är ett av Smålands största transportörföretag och verkar i Småland och Skåne. Vi trafikerar även resten av Sverige, men det är vår huvudmarknad, Skåne och Småland. Ja. Jag hittade ju några coola grejer här innan, manschetter och terrassfötter och så. Men vad är det? Går det att säga något kort om här, vad är det för lager vi... Vi lagrar all typ av gods, allt från fryst till kylt till långgods. Vi ställer ADR för plats, de är inte så mycket i huset för tillfället. Men vi har möjlighet mot all typ av gods, och det gäller även intermodal trafik via järnvägen i Alvesta. Där vi lyfter av järnvägsvagnar, trafikerar in till lagret och även till vissa tält ute i Alvesta. Ja. Här susar ju förbi lastbilar hela tiden, och då undrar jag ju... Hur du som vd, hur ser du på standarden på våra vägar? Ja, men standarden är ju ganska låg på vissa bitar. Vi trafikerar ju mycket på motorvägarna och det funkar väl. Småvägar funkar det betydligt sämre. Det är en otrygg vardag för chauffören att sitta i lastbilen. Jag kommer själv från lastbilshytt och det är vinterväg, lite guppiga vägar. Det är ganska spännande ibland. Så det, och framförallt som Sveriges åkeriföretag, så har vi möten, så blir det, då är det otäckt. Så det. Otäckt på vilket sätt? Det blir för smala vägar och för ojämna vägar. Och blir det smala vägar så vill man ligga så nära mitten som möjligt. Framförallt under vinterväg och på vårkanten, när vägkanten är lite klen, så är det inte så tryggt att ligga där med 64 ton. Så det inte är. Mm. Vad skulle du säga är den viktigaste frågan för er? Alltså, ett bättre vägnät är ju givetvis en självklarhet. Sen har vi ett problem med att man har sänkt vissa hastighetsbegränsningar från 90 till 80. Vilket är att våra lastbilar är kalibrerade varannat år. Så de går ju exakt i 80. En personbil som kör i 80 ligger i verklig hastighet ungefär 74. Vilket gör att det blir en väldigt ryckig trafik. Många trafikanter tycker att lastbilarna kommer upp för nära. Och det gör de också absolut. Men därför att de ligger i 80 och personbilen ligger också i 80. Fast i verkligheten är det inte på det sättet. Mm. Den har vi ett jätteproblem med. Att det blir ojämn det blir ryckigt. Trafik. Vi bygger våra fordon för att vi ska kunna ha... Kör så miljövänligt som möjligt och släppa ut så lite som möjligt. Då lägger man en utväxling, nu blir det detaljfrågor här, men för att kunna ligga i 80, och då är det optimerat både för miljö och förbrukning. Mm. Den är ju rätt så, det är lite av en snackis vår hastighetsanpassning kan man säga. Så vi kommer säkert in på den på frågestunden senare. Men ja, så den engagerar er också. Men vad finns det annars för utmaningar för er framåt skulle du säga? Den största utmaningen vi har två stycken. Det är en otrolig brist på chaufförer.
Det kommer vi få leva med de närmaste åren. Vi tappar 5 000 chaufförer om året totalt i Sverige. Och vi behöver, och godsvolymen går upp ungefär 5%, så det blir en stor utmaning för våran del och vara en attraktiv arbetsgivare. Hållbarheten. Vi lägger ju jättemycket fokus på det. Vi har ju stora investeringar och vi ska nå de nationella målen. 2030 är det 70% reduktion mot 2010 och vi har spänt bågen till 2026 istället. Ja. Där har ni att jobba på. Där har vi jättemycket att jobba på. Ja, okej. Okay. Ja, men jättefint, Peter. Mm. Tack för detta då. Du ska få lämna scenen så ska jag gå till våra gäster här som har kommit tillbaka. För vi ska gå in på Menti igen. Menti.com och koden är samma som innan. 15 17 67 33. Och frågan är, hur väl tycker du att Trafikverket tar hänsyn till transportnäringens behov? Då får ni gärna skriva där om ni har möjlighet. Annika Kanacke och Lennart Andersson, välkomna tillbaka. Spontan reaktion på det vi nyss har hört här. Var det någonting som ni studsade till på? Jag tänker att det är intressant att höra det här åkarperspektivet. Hur känns det att sitta i hytten och ha många, många ton bakom sig och ta sig fram på våra vägar? Mm. Jag har respekt med sig. Ja. Det kräver en yrkesskicklighet och ett kunnande. Ja. Annika? Nej, jag tänker på det här med dialogen som är extremt viktig. Kanske speciellt viktig nu när vi har lite pengar att hantera, för då gäller det verkligen att vi gör rätt prioriteringar och då vill vi gärna ha input i den prioriteringen. Sen tänker jag lite på den här diskussionen om vinterväghållningen som är ett kärt ämne som ofta kommer upp. Och där har vi liksom olika kriterier för olika vägar och vi lägger en väldigt stor andel av vår underhållsbudget just på vinterväghållning. Så skulle vi liksom höja vinterväghållningsstandarden på det lågtrafikerade vägnätet så är det på bekostnad av till exempel vårt beläggningsunderhåll. Så det är ju en vågskål. Vi får väga här liksom att lägger vi mer på vinterväghållning, det ger kortsiktig effekt. Då får vi sämre långsiktig effekt med våra belagda vägar som vi också vill förbättra. Så ja, det, man får tänka, man kan inte få både och. Vad Nej. Vill vi prioritera? Ja. Alltid prioriteringar. Frågan vi ställde på Menti nyss här. Vad tycker du Trafikverket behöver göra för att möta transportnäringsbehov? Och då ska vi se här. Det är rätt bra tycker jag, skriver en. Tack så mycket. Tack så mycket. Innovativa lösningar, skriver en annan. Mer gods på järnväg. Bygga ut så att vägarna blir säkrare. Vägrena. Ligga på politiken att få mer pengar till underhåll, precis som i förra frågan. Skulle vården få färre olycksfall att hantera om vi bygger säkrare vägar? Trafikverket är lyhörda men pengarna räcker inte till, tror jag det ska stå, för att leva upp till förväntningarna. Lennart och Annika, spontana reflektioner över Menti-kommentarerna här. Nej, de är inte helt överraskande. Nej, men det här med förväntningar, det beror på vilka förväntningar man har. Ja. Vi får anpassa dem lite grann. Vi tvingas anpassa dem lite grann efter de resurser vi har också. Och hela tiden som Annika varit inne på tidigare, prioritera. Det handlar om val. Vilka val vill vi göra i samhället utifrån vårt samlade skattebeting? Alltså, någonstans är det mycket det handlar om. Mer gods på järnväg, ja självklart. Men vi kommer ju inte kunna bygga järnväg i hela Småland. Jag skulle vilja se mer gods på sjön. Allt som inte måste upp på landbacken skulle jag vilja se gå sjövägen till närmsta hamn. Ja. Nu går inte det med skogsnäringen i Småland, men en del av transporterna som passerar genom Sydsverige skulle kunna gå på sjö. Ja. Vi ska höra vad Smålandshamnar här säger om det. Han blir säkert jätteglad, vdn där som är med oss. Jag tror vi tackar Annika och Lennart där, för nästa panel är på väg in hit på scenen. Så tack så länge. Då ska jag byta stol här så att våra nya gäster får plats. Varsågoda, sitt. Närmast mig här i bild så har vi nyss nämnda Smålandshamnar. Vdn Niklas Strömqvist, välkommen. Tackar. Och sen i mitten här så har vi Joel Persson från
Södra Skogsägarna. Och längst ut Anders Borghed från Handelskammaren. Välkomna alla tre. Vi tyckte vi var lite poetiska när vi skrev rubriken för det här samtalet vi ska ha. Ett samhällsviktigt flöde. Ger vi förutsättningar för ett levande näringsliv utanför städerna? Tänkte jag att vi skulle försöka prata om i några minuter. Fyra. Tänkte säga något kort om er och ni får fylla på där eller dra ifrån om jag säger något fel. Handelskammaren, ni har 2500 medlemsföretag i södra Sverige och ni skriver att ert syfte är att göra Sydsverige till en bättre plats för affärer. Stämmer bra det. Håller du med om det, Anders? Jajamän. Ja. Vad gör du på Handelskammaren? Ja, men jag är ansvarig för vår verksamhet i sydöstra Sverige, Kronoberg, Kalmar och Blekinge län. Mm. Och jobbar mycket med påverkansfrågor, ta fram beslutsunderlag för beslut som vi tycker då politiken bör ta till exempel. Ja. Södra Skogsägarna, Joel, grundat 38, 53 000 ägare. Jajamän. Rätt många har koll på. 53 000 medlemmar och ägare, ja. Stämmer bra det. Ja. Och 3 000 medarbetare, en omsättning på 20 miljarder. Mm. Du slår ju rätt många av de som är här idag skulle jag säga. Ja, så ska man ha med sig att det är många som är sysselsatta utanför vårt företag som sysselsätts. Och då kan du dubbla den siffran och mer därtill. Så att, det är många individer vi pratar om som vi sysselsätter. Ja. Och Niklas, du är från Smålands hamnar som sagt. Ni driver hamnarna i Västervik och Oskarshamn. Gotlandstrafik, rätt mycket skog och virke och så vindkraft eller vindkraftverk. Rättare sagt. Det stämmer det. Det har ju blivit mer på senare år så att säga just vindkraften och de komponenterna där vid. Men mycket virke, Gotlandstrafiken är också en viktig del. I övrigt så kör vi ju egentligen oavsett gods och vilka produkter som helst över hamnarna då. Det är så att vi öppnar för alla produkter och lösningar. Vi öppnar för alla produkter. Ja. Geléhallon och... Ja, och skulle vi få en förfrågan på det så får vi titta på det så att säga. Ja, det är bra. Om vi går laget runt här då, så att säga. Hur skulle ni beskriva näringslivets transportbehov i den här delen av landet? Om vi börjar med det, Niklas. Ja, men jag tycker väl att det är ju enormt stort och allting indikerar ju på att det kommer att öka kraftigt också framgent. Även nationellt, inte bara i denna området så att säga. Och jag menar, det är ju grundläggande helt enkelt för en ekonomisk tillväxt och konkurrenskraften och allt annat som också har varit inne på här tidigare idag. Så att vägnätet är enormt viktigt. Ja, Joel. Hur svarar du på den här frågan? Precis, om jag tittar ur vårt perspektiv för södras del så att säga så är vi ju en del av den här transporttunga branschen som skogsindustrin är. Och för vår del så flyttar vi ungefär 50 000 ton råvara varje dygn bara från skogen så att säga in till våra sajter. Sen har vi ju färdiga produkter som ska flyttas igen så tittar vi på den så är vi ju en stor transportköpare så sätt och vi har behov av att använda hela vårt vägnät. För det är ju det här som vi har hört innan idag också om att startpunkten för oss det är ju skogen i Götaland. Så vi har ju behov av hela vägnätet som finns. Som vi har hört innan så finns det ju mycket väg så att säga. Men vi ska också tänka på att det finns ju mer än de allmänna vägarna, de enskilda. Och det är ju en stor andel, det är ju 2/3 av allt vägnät som finns. Och faktiskt är det enskilda som vi också använder varje dag. Så att vårt transportbehov är ju hela vägnätet och stora volymer. Ja. Och Anders, du som har Handelskammarens perspektiv med många företag, många olika företag, hur skulle du beskriva det här behovet som näringslivet har? Ja, men våra bolag och våra medlemmar har ju 2 olika behov. Man har behov av att transportera människor och då är det framförallt till arbetsplatserna som i stor utsträckning finns i våra städer. Och det andra behovet är ju transport av gods. Och då ska vi vara medvetna om att väldigt stora ekonomiska värden i Sverige som vår export, den tillverkas på landsbygden eller till och med i ren glesbygd. Och den strukturomvandling vi har sett, där många fabriker kanske då har automatiserat, gör att man inte är lika många anställda på platserna idag, medan alltså värdet på godset som produceras har kanske dubblats eller mångdubblats. Och behovet av den transporterna har ju då därmed ökat. Och vad för det med sig då, den här om förändringen eller omvandlingen? Skulle du säga?
Ja, men det kanske är då att man inte har lika stor behov av persontransporterna till de här fabrikerna, men det är också självklart oerhört viktigt. Men att godset då har ökat i betydelse och vi producerar allt mer produkter helt enkelt på landsbygden. Och det är någonting som ofta glöms bort i den nationella debatten när man pratar om att jobben urbaniseras och mer dras in till städerna. Och jag tycker vi behöver ha med bägge perspektiven. Mm. Hur viktiga är transportfrågorna eller liksom infrastrukturfrågorna tycker ni för att det här ska funka, både näringslivet som Anders säger, men också det här med livet, alltså de övriga persontransporterna? Så hur viktig är den här frågan? Jo, men det hänger ju ihop så att säga. Både om man ska titta då på transporter, persontransporter, besöksnäring och de delarna. Så företagen som producerar måste ju också ha kompetensen. Och det genererar ju också att du måste ha en infrastruktur som gör att folk per idag egentligen kan leva så som de vill. Kunna resa, ta sig till olika platser, men ändå kunna arbetspendla. Och sen det hänger ihop för att kunna producera volymer och varor och godstransporterna där vid då. Så att jag tycker det är jätteviktigt. Joel, vad säger du? Ja, men absolut, det är viktigt. Man måste se helheten i den här på något vis. Så det är precis som vi pratar om att våra transporter börjar i skogen så att säga. Och det är där värdet skapas i många fall av den här viktiga exportindustrin också som ger intäkterna in till landet. Då måste man också tänka på individerna som verkar och arbetar med det här. Och i många fall också bor och lever ute på landsbygden. Att som du refererar till, vi har 53 000 ägare och medlemmar som äger skogen där råvaran växer fram. Samtidigt så har vi flera hundra företag som vi har avtal med som jobbar både inom entreprenadverksamheten för att avverka och ta hand om den här. Och åkerier som ska transportera. Och i de här företagen så jobbar ju flera tusen individer. Som sysselsätts bara för vår del, bara för Södras del. Och där måste man ha med sig att den verksamheten finns ju här ute i hela Götaland. Ute där skogen finns. Då måste man också kunna leva, bo, verka och ta sig till och från jobbet. Och ha sitt liv här. Så att det är en jätteviktig faktor att ha med. Att förutom de ekonomiska värdena som du är inne på, Anders, som är betydande. Så måste vi också ha med att då måste vi också skapa förutsättningar för att kunna leva, verka och bo här. För det hänger ihop så att säga. Vi har ju pratat en del redan om prioriteringar och vi har ju en gigantisk budget på Trafikverket som ju många vet. Men ändå behöver vi prioritera. Om vi går laget runt igen här som en avslutande fråga. Så hur ser ni på balansen mellan liksom stora och små vägar, våra satsningar? Hur ska vi hitta rätt balans där? Lägger vi för mycket på E4 och för lite pengar på 491 eller vilken väg det var som kom upp? Eller, alltså, hur ska vi hitta rätt balans, tycker ni, Niklas? Jag tycker det är en väldigt komplex fråga givetvis. Va? De stora godsstråken måste ju, det är ju lite som huvudingrediensen. Och sen vad du adderar där till, har du inte en högkvalitativ infrastruktur på de delarna så blir det ju inte bra oavsett vad du lägger till heller. Sen är det lite som jag tror sådana här delar att man måste diskutera också med näringslivet och se hur dant ser behovet ut så att säga. Och vilka kopplingar ska du ha? Tittar man till en hamn, vi har varit inne mycket på övergång till sjöfart, det är ju de lokala vägarna och tillgängligheten till hamnen som är avgörande. Men du måste ju ändå ha de stora godsstråken i bra funktionellt skick. Va? Joel, vad vill du skicka med oss i den här balansfrågan? Det som jag vill skicka med i den på något sätt så är det att tittar vi ur vårt perspektiv och skogsnäringens perspektiv så är vi ju beroende av hela vägnätet som jag var inne på innan. Inte bara det allmänna utan även det enskilda. Men om vi plockar bort det, vi tänker vi pratar det allmänna vägnätet när vi säger de mindre vägarna, så ska vi ha med oss som sagt att det är bara en tredjedel av det vägnät vi använder vi pratar om. Så varje liten väg som riskerar att vi inte kan använda eller vi stänger av på grund av tjällossningsproblematik eller vad det kan vara, stänger vi ute mycket mer enskilda vägar, stora arealer som ger konsekvenser så att säga. Så att vi måste ha med oss någonstans att lägsta nivån är att vi behöver hela vägnätet. Hela vägnätet måste gå att använda så att säga. Där någonstans har vi basen, annars får ju det stora konsekvenser för vår del. Så att någonstans måste det finnas en lägsta accepterad nivå så att säga, där hela vägnätet måste upprätthålla standarden. Anders, nu har du chansen. Du får sista ordet i det här samtalet. Vad vill du skicka med oss på Trafikverket i den här frågan om att hitta balansen mellan våra satsningar?
Ja, men det som vi anser är viktigast och som också enligt forskningen visar störst betydelse för tillväxt och regional utveckling, så är det storlek på arbetsmarknadsregioner. Och där är ju infrastrukturen den avgörande faktorn för att kunna förstora de här. Och det har inte skett i lika hög utsträckning i södra Småland som i övriga landet. Så prioritera gärna satsningar som har möjlighet att skapa arbetsmarknadsförstoringar. Ja, okej. Okay. Jättefint. Då har vi fått tre små paket från oss, från er till oss, som en tidig utklapp. Vi ska fundera på det, vi ska ta det till oss, absolut. Tack så mycket Niklas Strömqvist, Joel Persson och Anders Borghed för det här samtalet. Vad är det som händer? Är det fler objudna gäster i programmet eller? Hallå ja, vem har vi här? Goddag. Hur då? Ja, mitt namn är Göran Lärdelund. Göran Lärdelund. Ja, jag heter den här, jag gick hemifrån i alla fall. Ja. Jag har blivit hitbjuden idag av mig själv. Jag tänkte jag skulle beskriva Trafikverkets fyrstegsprincip. Spännande. Ja, den är jättespännande, så jag tänkte vi börjar väl direkt. Ja. Ni kan inte vänta på att få höra tillräckligt länge. Göran Lärdelund alltså. Ja, det gör det. Ja, ja. Ja, ja. Ja, vi har nog först nummer ett. Det betyder... Tänk om står det här. Ja, tänk om, och det betyder inte det, tänk om detta blir fel, utan det betyder att vi ska tänka om, vi ska tänka nytt, vi ska tänka bra. Det är nummer ett då, va? Ja. Du är med ja. På det? Ja. Ja. Mm. Ja. Och då har vi tänkt om. Har ni tänkt om allihopa? Ja. Då kör vi nummer två. Nummer två. Och de... Mer. Ja. Det är en jävla bra bygghandel den, ja. Ja, okej. Okay. Ja, där har jag handlat jävla billigt trallegolv till min nya altan. Ja, okay. Ja, det var billigt, det var bra. Men det var inte det vi skulle på. Nej, just nej. Det. Nej. Nej, det var det nej, inte. Det var inte trallskruven heller, nej. Alltså vi ska optimera, vi ska göra det så bra som möjligt av det vi har och så vidare. Då, va? Det är det vi gör. Ja. Då. Där tänker vi om och vi optimerar det så att det blir så bra som möjligt, det vi har tänkt och så vidare. Så att ni är med så här långt, ja. Ja, det är bra. Fyrstegsprincipen. Ja, fyrstegsprincipen, det är ju fyra steg då. Det hörs ju nästan på namnet att det är fyra steg. Ja, då kör vi nummer tre. Göran Lärdelund alltså. Ja. Bygg om. Bygg om. Ja, och det är alltså då om vi kan bygga om. Så på Trafikverket så bygger man om. Alltså man bygger om. Till exempel, vi har en hastighetsnedsättning till exempel. Vi har vägar med 90 kilometer står det på skylten där. Ja, ja. 90 kilometer, det är många som tycker om bra hastighet. Men sen kanske vi tycker, de på Trafikverket tycker att 80, det är bättre. Det är mycket bättre. Och då kanske man gör så, om man då vill bygga om, alltså kanske man kan man ändra den här 9 till en 8 på skyltarna så det blir bra. Vi tycker ju ofta att 80 är en bättre hastighet. Ja, ja. Om det... man inte har så bråttom så är det bra. Ja, ja. Ja. Okay. Ja, ja. Det finns lägre hastigheter också. Mm. Ja, ja. Ja, jag fick frågan om det var en som frågade mig om hastighetsskyltarna var bara en rekommenderad lägsta hastighet, men jag sa att så var inte fallet. Nej, tack. Nej. För det, nej, ja. Det är vi glada för. Ja, ja. Ja. Jag tänkte vi får vara lite allvarliga här. Fyra steg sa du, då har vi en kvar. Ja, har vi ett steg kvar, du är helt rätt på ja, det. Ja. Då kör vi det fjärde steget här. Det är att man bygger nytt. Man bygger nytt. Ja. Och det innebär då målar vi inte skyltarna själva utan vi sätter upp nya skyltar där det står 80 klart och tydligt. Ja, perfekt. Ja. Perfekt. Så det är fyrstegsprincipen och sen finns det vissa som finns att det ska finnas ett femte steg som säger tänk om igen. Men det gör vi inte. Nej, det kan du göra så. Det gör jag. Jag tänker om. Det är mitt uppdrag i detta. Jättebra. Alltså, ja. Jättebra. Ja, nej, men då är väl alla med på en fyrstegsprincip vad den innebär för oss allihopa. Stort tack, Göran Lärdelund. Tack för det. Tack för det. Mycket tack. Fint. Tack. Då går jag. Du kan gå nu, ja, Göran. Tack. Tack för hjälpen. Ja. Och där lämnar vi Göran Lärdelund. Vi ska ha paus nu faktiskt i vårt event innan vi går in på den tredje och avslutande delen om framtiden och hållbarhet. Jag tittar här på skärmen 11:25. Det betyder att 11:30
rullar vi igen härifrån Räppe. Så välkomna tillbaka då. Tack så länge. Ja, men då är vi tillbaka här i Räppe på vårt digitala event, vårt värdefulla vägnät. Hoppas att du fick en kort men bra paus och att du är med oss fortfarande. Det går ju att se i efterhand, precis som vi var inne i början här. Men nu ska vi börja vår tredje del som vi har kallat Framtiden är redan här. Det var ett uttryck man använde rätt så ofta för 20 år sedan ungefär när IT-bubblan var som störst. Men den är ju över sedan länge och nu tar vi tillbaka det uttrycket. För framtiden är redan här, tycker vi ibland i alla fall. När vi pratar om de här transportlösningarna som närmar sig. Jag ska säga hej och välkommen till min kollega Hamid Sarghanpour från Trafikverket också. Du arbetar på vår avdelning för strategisk utveckling som strateg där. Du är van vid att tänka så här, stora tankar långt in i framtiden, eller hur? Ja, ja, vad fint. Du ska prata om ämnet digitaliserade och elektrifierade transporter. Men först, jag är lite nyfiken, flög du hit med en drönare eller? Ja, precis. Nej, jag gjorde det inte den här gången. Nej, jag skojar. Jag har aldrig flugit drönare så. Jag tycker att alltså, drönare det är otroligt bra. Ja. Det finns ju mycket potential och användningsområde för det. Men jag tänker att alltså, som persontransporter så skulle det vara lite jobbigt på grund av att de ramlar. De kan ramla liksom. De kan ramla ner. Ja, och det är inte så särskilt bra. När batteriet tar slut så ja, bara... Ja, precis. Boom. Så kommer det ner. Ja. Nej, jag faktiskt åkte tåg igår kväll. Det är bra, så det gillar vi. Ja, precis. Mm. Ja. Jag tänkte faktiskt prata om elektrifiering, digitalisering och automatisering som tre väldigt viktiga trender som händer. Och det kan ju betyda väldigt mycket för både gods- och persontransporter på vägsidan. Det sker även inom järnväg också en hel del. Men på verksidan har det varit väldigt viktigt. Och de här trenderna, det är samhällstrender som är väldigt viktiga att ta med sig i det nya som faktiskt präglas av hållbarhetsfrågor. Elektrifiering mot fossilfrihet, det är väldigt viktigt. Här har jag fyra exempel på saker som har hänt, som till exempel Volvo som tillverkar alltså lastbilar. Som går på el, 44 ton. Med en laddning kan de faktiskt köra 300 kilometer. Det är ganska lång räckvidd. Vi har ju Vera som handlar om automatiserade och elektrifierade transporter, alltså i hamnar till exempel, som vi testar i Göteborg. Det finns ju Enride som inte nödvändigtvis tillverkar fordonen som sådan, men tillhandahåller transporttjänster som går både autonom och även elektrifierat. Allt går mot den digitaliseringen som allt går mot den hållbara lösningar och innovativa lösningar som man vill se i framtiden. Men om vi då framtiden nämner du, om vi då går in, alltså om vi tänker 20 år framåt. Precis. Hur kommer det se ut då och vad behöver vi göra för att komma dit? Exakt. Alltså först måste jag säga att det här händer ju i Sverige. Det är ju tack vare att det finns ju väldigt mycket kommunikationsmöjligheter. Verksidan är väldigt viktigt. Varför etablerar företag här liksom och ta fram innovativa lösningar. Det är ju liksom det är därför att det finns en transportsystem i Sverige som är i hög klass liksom. Och jag ser även i framtiden kommer vägarna att spela väldigt stor roll och de kompletterar faktiskt alla andra trafikslag och det är väldigt viktigt att tänka så att det kommer att finnas alltså mycket hållbarhetsfrågor och aspekter som kommer in i alla de innovativa lösningar som vi kommer att se framöver.
Om vi då går in på din sista bild där som samarbete. Jag tyckte alltså att vi pratade väldigt mycket om vinterväghållning. Jag kan ju berätta alltså att vi har jobbat med någonting som heter Digital Vinter. Där vi tillsammans med fordonsindustrin kan vi i realtid identifiera var finns brister på vinterväghållningen och därmed faktiskt planera och genomföra vinterväghållningsinsatser där det behövs i realtid. Och den är ju jättestort och det är ju mycket tack vare det samarbete vi gör med näringslivet och vår industri då, som vi har kunnat göra detta. Riktigt bra projekt och det här bara sprider sig i hela Sverige. Ännu mer bättre vinterväghållningsinsatser och mindre saltanvändning. Mycket viktiga ingredienser i det. Och dessutom att det blir både billigare och bättre för både oss som köper de här tjänsterna och även de företag som genomför vinterväghållningen för oss. Det låter ju fantastiskt. Billigare och bättre. Billigare och bättre. Ja. Mm. Jättebra. Tack Hamid för den här bilden. Du ska få komma tillbaka till vår frågestund om en stund. Men du får lämna ett litet tag här. Ja. Mm. För nu ska vi ha panelsamtal igen. Så jag får flytta mig till de här fåtöljerna och säger välkomna till nya gäster. Vi ska prata om den gröna omställningen. Vem tar ansvar för hållbarheten? Passar ju väldigt bra att ha det här ämnet just vid den här tiden när det ju också är klimatmöte i Glasgow. Insåg jag här när vi började närma oss eventet att det satt ju fint. Vi kan kalla det här, det heter ju COP26 där i Glasgow. REP 1 kan vi ju kalla vårt toppmöte här. Så kan vi få bidra från vårt håll. Sven Sunesson, du sitter närmast mig här i bild. Du är centerpartist, regionråd och jobbar med regionsamverkan i Sydsverige. Du ställer upp på den beskrivningen. Det stämmer bra. Det. Jättebra. Förankrad i Kronobergs län. Förankrad i Kronobergs län. Yes. Och sen har vi Gustav Westerlund. Ja. Distribution specialist är din titel. Jajamän. På engelska. Det är bra internationellt och bra. Ja, du kommer från Elgiganten. Vissa kanske ser det på din tröja. Men, precis. Ja. Och sen Lennart Andersson, dig känner vi igen. Jag är fortfarande på Trafikverket. Ja, vad bra. Jättebra. Om vi börjar med dig Sven, du arbetar ju bland annat med regionsamverkan. Om du skulle kort säga, hur arbetar du med hållbarhetsfrågorna? Alltså det sker ju dagligdags på många olika sätt egentligen, men om man ska nämna ett par saker, så dels så har ju regionen ansvar för kollektivtrafiken. Och där jobbar vi ju med att få till det som Handelskammaren tidigare pratade här om förstorade arbetsmarknadsregioner genom att försöka ordna bra och smidiga transporter på ett hållbart vis. Och där tror jag att regionerna har varit ganska framgångsrika. I Kronobergs län till exempel så sker all kollektivtrafik till 100% med fossilfria alternativ. Den andra delen, det handlar ju om att hjälpa till att få till bra infrastruktur. Vi gör ju inte det med egna pengar, men vi är med och prioritera. Och där handlar det ju om att få till bra prioriteringar så att det ger möjlighet till bra lösningar för alla de transporter som ska ske där. Yes. Och Gustav, ni har 425 butiker i Norden och centrallager i Jönköping. Hanterar otroliga mängder transporter. Du får samma fråga som Sven då. Hur arbetar du med hållbarhet? Det man har gjort när man pratar om hållbarhet från ett Elgiganten perspektiv så måste vi också backa bakåt lite. Vi har ett koncept som heter logistik med hjärtat som vi arbetar väldigt, väldigt hårt med som är mer kopplat till social hållbarhet. Vi ser ju att en chaufför som kör vårt gods ska alltid känna sig trygg längs med vägarna, ha betalt med rättvisa löner och så vidare och så vidare. Och där har vi gjort ett jättearbete bakåt som nu har möjliggjort vårt miljöarbete när vi tittar mer på alternativa drivmedel såsom HVO eller biogas, flytta över volymer på järnväg, el och så vidare. Så där tittar vi ju otroligt aktivt just nu sedan något år tillbaka i att vart kan vi förflytta för att
minska vårt klimatavtryck på transporterna. Man kan säga att ni började med social hållbarhet och sen tar ni konceptet vidare. Absolut. Ja, ja. Mm. Och Lennart, vi som myndighet, alltså, vad kan vi göra i hållbarhetsfrågorna skulle du säga? Ja, vi kan göra massor, känner jag. Ja. Jag tror någonstans att det här populära begreppet triple helix. Alltså, det handlar ganska mycket om vad den offentliga världen sätter för mål och målbilder från den regionala nationella politiken. Det handlar om hur forskarsamhället och lärosätena utvecklar ny teknik. Och sen handlar det om vad näringslivet också är beredda att satsa på. Någonstans så måste det finnas in ekonomiska incitament när vi pratar om hållbarhetsperspektivet också. Vi har ett jättetufft övergripande mål att vi ska reducera klimatbelastningen från transportsektorn med 70% från 2010 till 2030. Och det kommer inte av sig själv, och det är ingen enskild aktör som levererar det målet. Det handlar ju om allt från hur vi bygger vår infrastruktur till hur vi väljer att transportera på infrastrukturen. Vad är det för drivkällor vi har? Hur optimerar vi lastningsgraden i containrar och på lastbilsflak exempelvis? Det är många saker som måste samverka om vi ska nå det här 70-procentiga reduktionsmålet. Och det ska vi ju. Det är ju ett jätteämne det här med hållbarhet, och det är ju aktuellt hela tiden i media och så. Det är lätt att det blir att man pekar på någon annan hela tiden. Men nu frågar jag er tre, vems är ansvaret? Vill du börja, Sven? Eller vem vill börja svara på den frågan? Ja, jag kan gärna börja. Ja. Ansvaret är ju, vi är ju där att alla har ju ett ansvar för att göra sin del i den här resan, för att alla vet nog idag, i stort sett alla är nog överens om att vi måste göra åtgärder för att minska klimatpåverkan, och alla har det stora ansvaret, och vi måste ta vår del som var och en har ansvar för, allt från den privata enskilda människan till näringslivet eller vi i politiken och i myndigheter och så vidare. Vad säger du, Gustav? Vi ser ju att vi har ett otroligt stort ansvar. Tittar man på en lastbil har ju inte den ett egen intresse av att bara befinna sig tom på en väg, utan det är vi som skapar ett transportbehov och ser till att bilen rullar och framförallt sätter premisserna för hur transporten ska utföras. Så att vi har en otroligt stor påverkan när det kommer till det, och vi måste ju definitivt se vad kan vi göra. Vi var lite inne på fyllnadsgrader, lastoptimering. Vi arbetar otroligt hårt med det hela tiden. Vi vill ju inte se luft på våra bilar. Så även om du kör på konventionella drivmedel såsom diesel eller liknande, så finns det ju även... Det finns ju ingen anledning att sätta sig platt och säga att nej, men drivmedlet är allt. Utan vi pratar ju om att minska antalet bilar på väg, fylla dem som går maximalt och se hur arbetar vi med det här på bästa sätt för att skapa hållbara flöden. Där som pratade alldeles nyss, han var ju inne, det var ju mycket elektrifiering och digitalisering. Vad tänker du kring det? Vi har ju kommit ganska långt i våran resa när det kommer till digitalisering. Vi har ett väldigt bra systemstöd när det kommer till lastoptimeringar framförallt just nu. Så vi tittar ju baserat på kollinivå, hur vi har en godsmix, vad som ska ställas var och hur våran lastare ska arbeta med det. Och det här är ju en stor nyckel till varför vi är framgångsrika i vår transportplanering idag. Så om man tittar på, man pratar gärna hållbarhet och ökade kostnader. Men tittar man på logistik med hjärtat, där vi arbetar med att ha schyssta avtal och villkor och ta vårt ansvar som transportköpare att optimera lass och väldigt, väldigt aktivt vara inne i vår inköpsroll, så ser vi att ja, prislappen på transporten kanske har blivit dyrare, men vi har sänkt våra kostnader. Och det är också mycket, hållbarhet går ju hand i hand till det. Det är ju smålänningar vi som sitter här, och då är det ju resurser, var smart med sina resurser helt enkelt. Och det kommer man otroligt långt på, och där är ju digitaliseringen och systemstödet en stor nyckel i att vi ska lyckas. Lennart, du jobbar ju med planering hos oss på Trafikverket. När du hörde Hamid, digitalisering, elektrifiering, vad tänker du då? Är det liksom laddstolpar överallt? Är det dit vi ska, eller vad är det som ska hända? När jag lyssnar på Hamid så tycker jag många fantasier spinner loss. Alltså vi vet inte hur det kommer att se ut i ett framtida transportsamhälle. Det enda vi vet är att det kommer att se ut som idag. Och den utvecklingen kommer att vara
väldigt, väldigt spännande att vara en del av för de som finns i branschen. Helt övertygad om det. Sen tänker jag som Sven var inne på, det finns ju ingen enskild person som man pekar ut. Du är ansvarig för det hållbara transportsystemet i Sverige. Utan det är många aktörer som gör olika saker. Vi tillhandahåller en infrastruktur och den kan vi ju inom så långt möjligt utveckla på ett klimatreducerande sätt. Vi kan bygga upp klimatkalkyler för varje nya investeringsprojekt och vi har klimatkalkyler för vår underhållsverksamhet. Och där ska vi ju gå mer och mer mot fossilfrihet i drivmedel, i stål, i betong i alla delar. Och det är ett långsiktigt mål som vi betar av gradvis. Och det tänker vi, det kan vi bidra med, men sen kör vi ju inte trafiken som finns i våra anläggningar och där är det andra aktörer som måste bidra. Näringen, branschen, men också privatpersoner. Finns ju en risk att det här ämnet blir fluffigt och ni känner ju alla till Greta Thunberg som ibland säger bla bla bla. Alltså vad händer konkret och när börjar vi se resultat av den här omställningen? Vad tror du, Sven? Alltså vi ser ju redan väldigt många resultat, både industriomställning och i samhällsomställning på olika sätt och vis. Om vi bara tar det här lilla länet, Kronobergs län som är ett av landets minsta län, så har vi tre stora saker som vi jobbar med nu. Det ena handlar om att ta fram en vätgasplan, en strategi för hur jobbar vi med vätgas i vårt län, i vår del av landet, eftersom det är en av de kommande energikällorna. Vi tittar på laddinfrastrukturen i länet. Vi vet att det är inte regionen eller kommunerna som kanske kommer att stå för laddinfrastrukturen framöver. Men vi måste se till så det blir ett heltäckande nät för att möjliggöra det här. Och en tredje sak som vi tittar på nu och kommer att jobba med ett tag, det är liksom elförsörjningen. Vi gör ingen el, vi bygger inga ledningar, men vi måste hjälpa till så att vi ser att det kan fungera oavsett om man bor här eller där, om man driver industri här eller där, att det kan försörjas med el. Och allt det här är ju delar i att skapa det hållbara samhället. Gustav, vad säger du? Är det bla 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 eller när händer det? Nej, men jag skulle säga att vi ser det definitivt väldigt konkret, som Sven var inne på lite med biogasen. Vi har ju biogasbilar som idag är up and running, som går på fasta flöden och fungerar väldigt bra. Det finns en infrastruktur för tankning för dem som fungerar för de flödena. Tåglösningar fungerar också väldigt bra norrut i delar av Sverige, och där har vi också sett en otroligt stor påverkan i vårt klimatavtryck på de flödena. Där vi däremot ser begränsningar är ju när det kommer till elektrifiering, ställverk som inte riktigt pallar med när man har annat som belastar dem och sådana bitar. Och det följer ju väldigt mycket med spänning, för vi tror ju på att det måste till en mix av olika drivmedel och typer av transporter för att få det här att fungera även om 5, 10, 20 år. Men ingen har ju riktigt svaret idag, så då blir det ju luddigt. Men vi är ju på god väg att hitta en balans vad som ska gå var, det tycker jag absolut. Jag snor en formulering av det här nu. Vi följer elektrifieringen med spänning, kan vi säga. Det gör vi. Jättebra. Jag tror vi rundar av det här samtalet nu. Jag släpper Sven och Gustav, för nu ska vi ha vår lilla frågestund. Du ska vara kvar, Lennart, här på scen. Och så ska vi ta tillbaka Mattias, Annika och Hamid från Trafikverket, och så ska vi se vad vi har fått in för frågor till oss. Men tack Sven och tack Gustav. Okej. Okay. Jag fick en sån här liten pall. Det blir roligt. Jag rullar ur bild. där syns jag. Vad bra. Vi har fått in en hel del frågor faktiskt. Ska vi se om vi klarar av dem. De enskilda vägarna som idag är 43 000 mil jämfört med de statliga på 10 000 är ett viktigt komplement till de allmänna vägarna. Hur ser de framtida satsningarna ut när det gäller det enskilda vägnätet? Kommer bidragen att öka? Jag tror det är en Lennart-fråga. Eller? Jag vet inte. Alltså, om de kommer att öka, det är väl
inte helt givet. Vi lämnar ju bidrag till enskilda vägar som upplåter dem för allmän trafik. Och det är storleksordningen 1 miljard om året nu som går till bidrag till enskilda vägar. Och för det så får de ju då bidrag till det löpande underhållet. De får också bidrag till olika typer av förstärkningsåtgärder, beläggningsåtgärder, om man lägger om en kurva eller liknande. Jag vet inte hur behoven är ju gigantiska överallt, men jag upplever att vi har ett väldigt bra samarbete med de enskilda vägsamfälligheterna. Att vi, jag tror vi får väldigt mycket nytta per skattekrona i det som läggs i bidrag till enskilda vägar. Frågeställaren skriver här att han tycker att bidragen sträck servicen minskar. Så det är ju tråkigt att höra. Jag vet inte, Annika, har du något medskick där på enskilda vägar? Nej, inte mer än det Lennart säger. Det är ju en viktig del av vårt vägnät och en väldigt stor del. Man tänker, vi pratar om vårt statliga vägnät, att vi tycker det är stort, men det finns ju väldigt många andra vägar också. Sen om det kommer att öka vet jag inte heller. Det finns säkert önskemål även där, precis som vi på de allmänna vägarna, men det är väl lite samma diskussion där, att prioritera rätt, lägga pengarna på rätt ställe. Ja, då tar vi nästa fråga. Om godset förs över till järnvägen så behöver man inte lägga så mycket pengar på vägnätet. Vad gör branschen för denna överföring? Branschen kanske är hela transportbranschen, men vi kan väl säga, vad gör vi på Trafikverket? Vem vill svara på det? Är det du, Mattias? Nej, men alltså det är ju någonting som vi verkligen uppmuntrar till, att få en överflyttning av gods från väg till järnväg. Men man ska komma ihåg det, att det är ju helt klart så att alla näringslivsgrenar passar ju inte järnväg för. Men självklart är det så att där det finns möjligheter så ska vi göra det. Sen har vi ju ett järnvägsnät som är väldigt ansträngt utifrån att faktiskt få möjligheter att köra gods på järnväg. Den ska konkurrera exempelvis med personresor också. Men det är ju absolut någonting som vi uppmuntrar från Trafikverket. Säger ni andra, vad gör vi för att föra över gods? Flytta över? Flytta över till järnvägen med det? Ja, men det, alltså, man måste ju ha en bild över, alltså, de här trafikslagen, de har sin potential var man ska använda dem. Järnvägen, de är jätteduktiga på att köra väldigt tunga laster, alltså i långa sträckor, medan skogsindustrin är beroende av vägnät som tar sig i små vägar, finmaskiga vägnätet, och hämta och lämna alltså sin gods då. Det är alltså olika, alltså det går inte att bara tro att det går att göra vad som helst och flytta över saker. Det som är väldigt viktigt att komma ihåg, vägen kompletterar alla andra trafikslag. Om du har ju vägen liksom, alltså, som har en omfattande rutnät som kompletterar allt annat. Det här måste man komma ihåg lite oftare, tror jag. Ja, men, om jag fyller på där också. Alltså, man kan inte köra allt på järnväg, utan vi måste ha de här kompletterande trafikslagen. Och någonstans handlar det om hur vi får det att harmonisera. Sen har ju regeringen uttalat en godstransportstrategi som vi försöker omsätta en del saker kring. Vi jobbar med näringslivspottar. Vi ska kunna ha smarta trimningsåtgärder i järnvägssystemet som skapar nytta för tågoperatörerna exempelvis. Men det finns ju utmaningar det här också. Återigen, mer på sjö. Allt som inte behöver gå på landbacken ska gå på farlederna till sjöss. Så där finns det också ekobonusmöjligheter för godstransportaktörer på sjö att söka ekobonus för att gå längs kusterna. Vi tar en fråga till. Kanske vi bara hinner med den också. Om ni sätter högre krav på vägars jämnhet, både i längdled och spårighet, så skulle bränslebesparingen blir mer än 10%. Hur tänker ni där? Kan vi ställa högre krav på vägarna eller göra vägarna bättre för att... Kanske en Annika-fråga. Vad säger du, Annika? Ja, det där är ju en finansieringsfråga helt enkelt. Det kostar mycket pengar. Ska vi liksom ha en högre standard så behöver vi också mer pengar till vårt beläggningsunderhåll. Och idag balanserar vi alla de här delarna med beläggning, vinterväghållning och gör våra prioriteringar. Och då är det den här standarden vi mäktar med. Annars hade vi nog alla velat. Hade vi haft obegränsat med medel kunde vi haft jämna, släta, fina vägar överallt. Mm.
Är någon av er andra som kompletterar den? Svårt att säga emot, alltså det är någon som har suttit och räknat det här säkert. Det är ju liksom, det går inte att säga emot. Men däremot så kan jag också säga att alltså, på fordonsutvecklingen har det skett jättemycket. Idag så ser vi alltså betydligt mycket tyngre fordon som drar mycket mindre i bränsle. Och dessutom så ersätts bränsle, fossila bränsle, alltså med el och andra typer. Vätgas var vi inne på, ammoniak är på gång. Det är väldigt mycket som kommer att ske på den sidan. Men totalt sett, energiförbrukningen måste minska. Alltså alldeles oavsett vilken typ av energi. Så det är bra att vi har jämna vägar, men precis som du säger, det är, behoven är oändliga och resurserna är väldigt begränsade. Så där måste man prioritera vad man vill göra faktiskt med de tillgängliga medel man har då, tänker jag. Mm. Yes, jag tror det får bli sista svaret här i vår frågestund. Nu blir det Menti-dags igen. Hur skulle du beskriva dagens event med ett ord? Jag säger koden för säkerhets skull. 1517 6733. Skriv på Menti antingen med din telefon eller med din dator här. Så vi ser vad vi får in för reaktioner. Ni får fundera på hur ni svarar på dem. Trevande. Upprepa. Det låter bra. En början har någon skrivit. Vi ser om det kommer in några svar till. Har alla gått på lunch eller? Intressant. Ja, det var roligt. Det var roligt att höra. Proffsigt. Kul det också. Ni ser väl inte det här i sändning, men det är ett sånt här ordmoln som snurrar runt här bredvid oss på en skärm. Inspirerande. Vi har glömt underhållsskulden. Där fick vi en passning. Har vi glömt underhållsskulden, Annika eller Lennart? Vill ni utveckla det begreppet? Nej, men jag tycker väl att underhållsskulden lite har genomsyrat den här dagen. Att alla har vi en målsättning att få bättre vägar, men vi har inte medel. Och när vi inte har tillräckligt med medel idag så bygger vi på vår underhållsskuld och gör vi de här åtgärderna som inte egentligen är de mest samhällsekonomiskt lönsamma, utan vi lappar och lagar för att göra bästa möjliga av läget. Men då skjuter vi den här underhållsskulden framför oss. Liksom. Så det har väl genomsyrat lite av dagen, känner jag. Sen tycker jag det här med att det är en början, det är väl jättespännande, för jag ser alltså nu har vi har haft dialoger innan, men jag ser väl det här som en början på fortsatta dialoger, input till oss och vår planering. Så det var en intressant reflektion, tycker jag. Yes, vi ska alldeles strax runda av här, men jag ska fråga er allihopa, ni kan stanna kvar allihopa. Vad ni tar med er hem? Vad har ni fått för medskick? Lennart Andersson, vad tar du med dig hem härifrån idag som dina viktigaste medskick? Nej, men jag har lyssnat på de olika aktörerna som har varit med här, och precis som några här tycker det har varit intressant och inspirerande. Det är det. Det är jätteviktigt att lyssna på den samlade erfarenheten som finns i transportbranschen. Återigen, det är de vi är till för. Om vi inte lyssnar på dem så kör vi i diket. Sen handlar det hela tiden om, som Annika försöker predika, prioritera, välja, var ska vi göra insatsen för stunden. Annika, vad tar du med dig hem? Jag noterade några ord här, lite samma som Lennart. Ja. Alltså, prioritering är det första, har vi varit inne i hela tiden, och vi kanske målar upp en liten svart bild, liksom att vi har inte tillräckligt med medel. Samtidigt får vi inte glömma, som vår generaldirektör brukar säga, vi är politiskt prioriterat område. Vi har ändå mycket pengar men inte tillräckligt. Hur gör vi bästa möjliga utifrån den sitsen vi sitter? Sen nästa ord var det här med målkonflikter, och det lever vi ju ständigt med, liksom det här när vi gör en åtgärd, gör vi det för framkomlighet, vi ska ta hänsyn till miljö, till säkerhet, hela landet ska leva, och ofta blir det ju konflikter mellan de här målen, och hur kan vi balansera det på bästa sätt? Hela kedjan-perspektivet har varit uppe, var någon som nämnde, jätteviktigt att tänka på. Alltså någonstans startade mitt ute i en skog kanske, och sen ska det till en slutanvändare någonstans. Och då använder man väldigt många olika system. Det är det allmänna vägnätet, det är det enskilda vägnätet, det är kanske sjöfart, järnväg och allt annat. Att vi tänker hela resan-perspektivet.
Och sen det sista är det här med dialog och samverkan som jag tror är nyckeln. Hur kan vi prata med varandra mer, få en förståelse, ta med oss alla synpunkter vidare i planeringen? Mattias Holmqvist, du som jobbar med BK4, tar du med dig något särskilt härifrån idag som du tyckte var extra viktigt? Nej, men det är precis som sagt innan här, det är ju intressanta frågor som sagt var, och det visar ju också på att det finns många olika sätt att se på det här. Och just när det gäller BK4 så är det ju så att där vet vi att det är olika branscher har lite olika behov. Vi vet skogen, de är behov av att komma ut i det lilla kapillära vägnätet, och det behöver vi ta med oss i det fortsatta arbetet med BK4. Och Hamid Sagampour från Strategisk utveckling. Prioriteringar som nämndes här är jätteviktiga naturligtvis, men de görs bäst när vi samarbetar med andra, det vill säga näringslivet och brukare av vägnätet. Det är då vi kan identifiera de här prioriteringarna på ett bättre sätt. Och det är ju liksom, det genomsyrar hela vårt verksamhet. Vi har väldigt brett samarbete med brukarna. Och det är ju liksom, det är någonting jag tar med mig. Det är jätteskönt att veta. Det finns så mycket engagemang i de här frågorna från näringslivet. Och det ska vi ta med oss och jobba ännu mer med, tycker jag. Det får bli avslutningen på vårt samtal här, Hamids formulering. Det finns så mycket engagemang som vi ska ta tillvara på. Det tror jag vi alla håller med om. Jag flyttar mig lite hit då, för klockan är ju faktiskt 12. Och vi har sagt att vi skulle sluta ungefär 12. Och vi har ju hunnit med vårt program. Jag vill säga ett stort tack till dig som har varit med och lyssnat, för att du valde det. Och som sagt, vi spelar in det, vi textar det också så att det blir tillgängligt för alla att se i efterhand, och det går jättebra att länka till vårt event. Och med tanke på att vi vill värna den goda dialogen som vi säger på Trafikverket, så vill jag inte säga hej då, utan jag vill säga på återseende. Men tack så länge från Reppe.